Då befinner vi oss i Thailand just nu. Och jag vet när Mika insjuknade och vi var inlagda på sjukhuset under de första 3 veckorna så tänkte jag att jag kommer aldrig igen våga resa och lämna tryggheten med allt man lärde sig på sjukhuset. Men som allting, när man lär sig någonting och man blir klokare med tiden och lite tryggare så vågar man igen att hitta tillbaka. Och att resa är i vårt liv någonting vi tycker är jätteroligt. Så att nu 3 år senare så är vi precis som vi var innan Nike insjuknade, att vi reser och ser fram emot det och planerar det som vilken Svensson som helst. Jag tror bara att man får lära sig helt enkelt att anpassa insulindoser till nya miljöer och värmen som det är här. Just nu är det 32 grader, det är bara morgon, så det är jättevarmt. Jag hoppas verkligen att Nike när hon blir äldre känner att det inte finns några begränsningar i de valen hon kommer göra när hon väljer vart hon vill resa. För man kan det om man bara tänker lite framåt och planerar och läser på lite vart man ska åka. Så finns det liksom inga hinder egentligen. Vi har alltid med oss ett gediget reseapotek. Men det är lite som jag är. Jag älskar att ha lite orolig. Så att jag gillar att ha med mig grejer om det skulle behövas. Vi vaccinerades innan hepatit A och B. Inget man måste göra men någonting man rekommenderar. Jag vet, det vi lärde oss på BUS var att när ni åker till varmare klimat så kan man nästan sänka insulindoserna ganska rejält. Och det gjorde vi när vi kom hit också. Men man får också tänka på att maten här är helt annorlunda än vad det är hemma. Även om hon rör sig mycket mer och det är mycket varmare så ja, vi sänker insulindoserna. Men vi måste också höja dem för att det är otroligt kolhydratsrik mat här. Jag har faktiskt inte stött på fullkornspasta eller råris någonstans. Mycket söta såser och det är jättegod mat. Och det är så att om man är 6 år så gillar man kanske mest pastan, ris och pommesen. I alla fall min dotter gör. Vi har inte lyckats få henne att äta räkorna och den fantastiska goda fisken här än. Även om vi är på semester så måste jag ändå säga att diabetesen i sig, den tar inte semester alls här utan den lever sitt eget liv skulle jag vilja påstå. Och ena natten så går vi in med ett värde som ligger ganska schysst och så tänker vi att det här kommer hålla sig snyggt på natten. Men några timmar senare så ligger hon på 27 och nästa natt så har vi gått in med samma värde och då ligger hon kanske på 2,2. Så att allt det vi gör hemma och det vi tycker funkar hemma funkar tyvärr inte när man är iväg. Utan man får ha extra kontroller hela tiden. Extra koll på hennes blodsocker. Vi mäter ofta helt enkelt. Det som skiljer oss från andra resenärer är nog vår gedigna packning. Vi har alltid med oss 3 uppsättningar vad Nike kan behöva. En komplett uppsättning som jag har, en som Finn har och sen en som vi låser in i kassafacket på hotellet. Vi är ganska noga med standardtipsen. Man ska aldrig packa ner insulinet såklart i bagageväskorna. Utan det kan ju bli minusgrader när det är uppe i planet och så vidare. Utan vi har alltid det med oss när vi reser. Och det är också när det kommer fram så vill vi inte att någon ställer vårt bagage i direkt solljus kanske. Då kan också insulinet förstöras. Under vintertid hemma så är det ju minusgraderna vi oroar oss för. Men här så är det ju den direkta värmen när vi väl är på plats. Så vi förvarar alltid insulinet i såna fri- och kylförpackningar, eller vad ska man säga, kylväskor heter det snarare, vilket funkar jättebra. Vi lägger aldrig insulin i kylskåpet inne på hotellet, för vi har märkt att de har en tendens att skruva upp dem så himla mycket så det blir så himla kallt, så jag är livrädd att det ska frysa. Som alltid så är jag ju väldigt rädd att Nike ska komma bort ifrån mig. Naturligtvis båda flickor, men framförallt Nike, för att man vet aldrig vad som lurar om det låg snabbt här och det är ju väldigt varmt så att det kan ju gå väldigt fort att hon blir låg i värmen och hon rör sig väldigt mycket. Så att, jag är väldigt noga med att båda flickorna har på sina händer telefonnummer till mig eller Finn och Nike har alltid sitt halsband på sig som skriver att hon har diabetes just. Jag måste säga att jag håller alltid ett extra öga på henne. Här har de väldigt mycket barnaktiviteter som hon naturligtvis vill vara med på. Det ska hon ju få lov att vara, men som sagt, jag slappnar nog inte riktigt av utan jag håller alltid ett extra öga var hon är och
och hur hon mår. Nu när vi är i Thailand så är jag så noga att vi inte ska komma bort ifrån varandra. Så har du fått en ryggsäck. Vi har min uggla. En uggelryggsäck. Och där har jag godis, socker och 500 baht. Så när jag blir låg kan jag ju ta en glass om jag hittar någonting. Och om jag känner mig här och tar en dricka. Jag rekommenderar alla som har möjlighet att resa att göra det. Just det här att uppleva nya platser och miljöer och människor, ny matkultur, klimat. Det berikar framförallt våra barn väldigt mycket att se hur andra människor har det. Och har man möjlighet så ska man absolut resa och inte låta den här diagnosen hindra en. Men med det sagt ska jag ändå återigen säga att jag är stressad inför en långresa. Jag planerar mycket mer, jag pratar mer med mitt diabetesteam. Lite tips och tricks från andra föräldrar som kanske har gjort samma resa är alltid nyttigt. Min diabetessjuksköterska och jag gick igenom hur vi kunde ställa om hennes doser inför en lång flygresa och så vidare. Och har man väl gjort alla de bitarna så infinner sig ett lugn när man väl är på plats. Jag känner att även om vi har semester och vi är avkopplade och vi njuter verkligen av denna underbara plats så har man alltid den här lilla extra mammaradan är på lite mer alert när man är borta såklart. Och det kan jag ändå återigen känna den här sorgen att jag en dag kommer kunna åka på en sån här resa och kunna ha semester fullt ut. I dagsläget kommer inte Nike kunna ha det och det kan jag känna en sorg att hon inte kan ta semester ifrån sin diabetes. I nästa avsnitt kommer det handla om syskon och pappor. Hej då!